så var det dags att avsluta spelåret 2014-15. Jag brukar göra det i samband med att jag fyller år. Usch ja. Och det kommer vi att göra med ett musikaliskt snabbmontage från årets kulturskolefestival på mitt gamla tillhåll, konsertkongress. Dock missade jag än en gång ungdomssymfonikerna. Deras konsert i Tagets hörna regnar ju bort, som jag rapporterat om i en tidigare workshop. Tack för musiken. Här ser ni en tidigare version av Fjäget på turné ut i världen för pappa pianisten var verksam som musiklärare i nästa 8 decennier. Och han tog organisten i 13-årsåldern och hade redan då börjat undervisa privat för att försörja familj, syskon, 5 stycken och moder. Pappan dog när pappa var i 11-årsåldern. Omsider så blev det även som kommunala musikskolan och ABF. Min egen skolning i pianorummet fick ett hastigt slut med en örfil mitt i vår fars pianoskola. Jag hade alltid varit en usel discipel, och som Hans Ekman och Alice Babs så eloquent uttryckte det i svinget magistern av barnen, de fick bara sjunga skalor dagen lång. Lektionerna blev ett tvång, eller hur det nu gick. Däremot så kunde jag under natten i mitt eget huvud komponera och avlyssna hela egna symfonier. När den här serien är klar, då ska jag faktiskt börja lära mig att spela piano. Hela den här workshopen blir en hyllning till de maestros som ägnar sig åt den musikaliska pedagogiken. Att ta vara på talang, nöta in grundformerna och inspirera till fortsatta äventyrligheter i det tonala landskapet. Thank you.
Själv fortsatte jag med trummor under den legendariska regimentstrummisen Bendix. Men snart blev besöken i Folkungaskolans damm luftiga kryptor allt färre. Dock fortsatte jag och kusin Hans på piano-dragspel musicerandet. Han utvecklade till en förnämlig hobby. Han komponerade till och med en erosionsinlägg. Hur man nu säger det. Han fick en förnämlig hobby bredvid docenteriet medan jag pedagogiskt kom att ägna mig mera åt det bildkonstnärliga hållet. Undervisas cirka 2800 elever i ämnena musik, teater och bild och form och dans på Kulturskolan. Undervisningen bedrivs över hela kommunen, läser jag på deras hemsida. Man lär sig sjunga, dansa, måla, spela teater eller spela något instrument. Det är inte bara en fråga om att lära sig ett hantverk, det är lika mycket en fråga om att utvecklas till en harmonisk människa. Lära sig ett hantverk. Det är lika mycket en fråga om att utvecklas till en harmonisk människa och samtidigt träna upp självförtroende, social kompetens samt respekt och förståelse för andra. Linköpings kulturskola vill ge barn och ungdomar tillgång till det bästa av kulturell utbildning och kulturupplevelser i deras fritidsverksamhet. Var och en ska kunna utvecklas efter förmåga och intresse. Thank you.
Ja, det är alltså i slutet av terminen, som vårterminen, som Kulturskolan de senaste åren arrangerat festival där hela konsert och kongress invaderas av en publik, ja, mest anhöriga och vänner förstås, men också allmänheten har bjudits in till en flera timmar och i parallella lokaler pågående festival vars mak jag inte upplevt sedan jag filmade och direkt sände Jazz & Blues-festivalen på förra århundradet i min egen kanal på TV Linköping. Då hade jag hela 01:an heter också. Då hade jag hela dagen på mig. Den här gången blev det bara ett timslångt nedslag i aktiviteterna. Precis som för förra programmets utklädda kostymlekare så borde det hela direkt sänds, lite svårt i och för sig, med så mycket programpunkter i alla handa skrymslen och vrår och med en sammantagen konserttid på några dygn. Men en sammanbunden konsert kunde man ju få till. Vi får trösta oss med att många mobilfilmare var i farten och att somligt återfinnes på nätet ute i edra egna tv-kanaler. Ja, nästa spelår så fortsätter jag göra en och annan utflykt ut i staden och Österdelen, men mest bjuds ni in till Arendals scenarium med Marabia och Minimedias museet där vi kommer gå på en magisk mystery tour bland scenografi och rekvisita. Och så ska vi då dyka ner i filmarkiven som jag lovat för att skåda hur som min personliga och lokala television kring kultur, nöje och media betedde sig när det gav sig.